Hej mina kompisar och välkomna tillbaka till min kanal. Idag ska vi öppna The Pens adventskalender. Och jag är taggad, det här var första gången jag öppnade den förra året tror jag. Och The Pens är ju ett svenskt märke som har mycket fokus på fransar och naglar. Och idag ska vi öppna den här som brukar vara smakfull med smink. Så vi får se lite vad det är i den här. Jag har lämnat en reklamlänk här nere om ni är sugna på att handla. Det gäller också de flesta andra kalendrarna. Kika nere på videorna, nere i beskrivningen innan ni handlar några kalendrar för att stötta mig och min kanal med jakten mot 100 skönhets adventskalendrar öppnade i år. Jag tävlar också ut jättemånga adventskalendrar. Jag gör det i massor av mina adventskalendervideor här på YouTube. Och jag tävlar också ut några specifika adventskalendrar på min Instagram. Så spring och kika på det om ni är sugna. Nu är det dags för The Pens Christmas Beauty Calendar. Och jag är klantig. Prenumerera om du inte redan gör det. Lucka nummer ett. I lucka nummer ett. Idag har jag min trusty sån här. Oh, we have glitter. Först av allt i den här kalendern så har vi ett löst glitter. Och det här är en glitter i färgen. Står det en färg? Nej. Det är i alla fall 2 gram glitter i en sån här liten som man kan hälla ur. Very exciting. Best for your nails, I would say. Då ska vi se, lucka nummer 2. We have nail polish! Och det trodde inte jag, det kanske är mer nagellack bestämt i år. Tidigare år så var det ingenting som finns i det vanliga sortimentet liksom. Vad jag vet. Det här är The Pens nail polish, jag älskar ju de här, de är ju så bra. Mina ultimata favoriter är ju, det här med att jag ska försöka läsa namn. Det här är nummer 999. Och jag älskar mest The Pens 7 dagars lack, det är magiskt, de är lite mer fyrkantiga än de här som är lite mer avlånga, men de här är så bra. De här finns ju överallt, kostar typ 30 spänn, 39 tror jag kanske eller någonting sånt. Och de är, de är så vansinnigt bra. I love that for us. Nu ska vi se, jag ska trycka in den här så att jag ser vart jag har varit. Lucka nummer 3. Hoppas ändå att det är lite sminken här i år. Oh, we got lip gloss, I think. Det här är ett lipgloss. Kolla vad fint. Ljust rosa lipgloss. Jag använde faktiskt flera av The Pens sminkgrejer förra året. Och de var faktiskt ganska bra. Det här är ju ganska så här billigt, snabbt smink. Men wow. Love that for us. Det brukar ändå funka. Riktigt nice. Det var nummer 3. Eller? Gud, hur har jag redan slagit bort mig? 4, där är 5. 4 har jag här nere. Lite svårt att öppna. Jag får liksom mörda den här lite, men det är okej. Jag har inte mördat, oh pigment. Jag har inte mördat så jättemånga kalendrar i år. Det har varit mycket lådor och kartonger i år. Det här är ett pigment, ett ögonskuggspigment. Och den heter bara Shimmer. Det är ett brun lila nästan. Det går lite åt det lila hållet i alla fall. Superfint. Såna här lösa ögonskuggor går att använda precis som vilka ögonskuggor som helst. Men de har oftast väldigt mycket mer skimmereffekt och bam liksom. Så so that's nice. Här uppe var nummer 5. Åh, mer glitter. Älskar glitter. Det här är nail glitter står det. Så den här är bara gjort för naglarna. Det är typ lite mer, vi ska se här om ni ser. Det är lite mer flikig glitter. Om ni kan se, jag hoppas att ni kan se. Mitt ansikte har fokusen på sig så att jag är i fokus. Cause that's how I like it. Och det är jättefint. Det är typ lite iridescent, lite så här slår från genomskinligt till blått och rosa och så. Superfint. Lucka nummer 6. Crystals. Vi har kristaller som man antingen kan applicera med franslim i ansiktet och så, eller på naglarna. Rhinestones. Det var lucka nummer 6. Lucka nummer 7. Vi är tröttna på kalendern. Berätta det för mig. Vi har naglack. Vi har fler naglack och det här naglacket heter... jag ser inte. Jag ger upp och säger vad de heter. Ni får kolla på hemsidan om ni är sugna. Men det här är ett grått. Alltså det här är så fint. Det här är ju en perfekt höstfärg. Fräscht och ljust men ändå liksom burrigt och höstigt. I love that. Exciting. 8. Det här nu. Den är inte så lätt att öppna. Oj. We got lip gloss, I think. I lucka nummer 8 så har vi ytterligare ett lipgloss i en så här härlig beige färg.
Åh, de luktar jättegott. Luktar vanilj. Ljus, ljus beige. I like lip gloss. Nej. I don't like lip gloss. I love lip gloss. Åh, somrig färg, men så fin. Det här är ett nagelfil och den är gul. Nummer 674 står det på den här. Alltså den är så fin. Den här hade jag velat ha hela sommaren. Jag hade gula naglar en sväng i somras. Jag älskar gula naglar. Den här ska 100% ha kvar. Åh, jag vill måla den på mig själv nu. Nu. Åh, älskar du naglarkluktar? Är det bara jag eller? Fan, det blir som knarkare här i live action tv. Vi har lipgloss in a pot, tror jag. Det här är lipgloss in a pot. Ska vi se. Det är alltså ett litet sånt här lipglans. Åh, jag tycker ändå det är kul att Depend har lite av sitt ordinarie sortiment också i det. 11. Sun goes down. Åh, ögonskugga eller highlighter. Beroende på hur man ser det. Det står eyeshadow, men jag vill ha den på min fucking kind. Nu vill jag ha det. Jag tar en pensel. Jag skiter i det. Yes. Oj, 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 vad fin. Kolla skillnaden ändå. Jag hade en jättefin highlighter på mig innan, men okej, okay, I'm keeping it. Obviously. Jag använder den ju, men åh! Jag ska bara ta min stora pensel. Alltså, älskar den. Kolla. Oh, I love highlighter. Nu tappade jag helt bort med vilket nummer. Var det 11 eller? Då har vi 12 här nere. Längst ner. Och i lucka nummer 12 så har vi lite nail stickers. Det är såna här små julstickers. Det är lite speglar, lite bling bling, snowflakes. Jättegulligt. Alltså den här på den här. Oh my god. Kolla bara de här. Uppe på den här. Det här är en väldigt, väldigt billig kalender. Det här är en av de billigaste, om inte den billigaste, som jag har öppnat i år. Det har åkt ner den här, som inte ska vara här. Du ska upp. Jag tror att du ska vara i 19, Bubis. Jag låter den här ligga nu. Jag har gett upp på att ni ska få se vad jag gör. Jag kan inte öppna den då. Oh my god! 664. Tänker de här ihop. My god. Det här är fucking jag i... Alltså den här kombon är dödlig. Dödlig. I love it. Det här gör mig så glad. Alltså verkligen. 14. Ett till naglack. Jag älskar att det här har blivit en naglackskalender. Det var ändå det mest av er önskade förra året. Det här är Depends också naglack. Och den här är i, jag ser inte det. Den är en ljusrosa i alla fall. Alltså det här är en så himla trevlig mix. Nu hänger de här stickersarna med. Jag slängde iväg den orange. Oh, I'm so sorry. Oh, vad var det för något? 13 eller? 14 eller? Då är 15 under. Sun goes down. We have eyeshadow. We got really cute eyeshadow. Kolla. Vilken fin. Det är en mörk och så går de mot ljusare i den här rosa tonen. Fy fan, kan vara fin. Jättefin. Hallå, 16. Du ligger under 15. Vi har också lip liner. Vi har en lip liner, lip pencil. Det står inget namn. En rosa ton som antagligen skulle passa perfekt. For the glasses. Gud, jag kommer vara så snygg senare. 17. Där har vi more eyeshadows. Vi har den här trio-varianten med en mörkbrun, en brons och en ljusare. Det ser ut som att alla är lite skimriga eller typ satinskuggor i alla fall. Och det är väl perfekt. Det här kommer ju liksom passa för typ alla. Really, really great. Riktigt bra mixen då måste jag säga. Den här highlighten är, it is poppin. Mustard. Jag har hängt på mycket på TikTok nu. Oh, we got more lip gloss. Jag måste gilla lip gloss i alla fall. Det här är en pott med lip gloss. Det här är ju ett jättebra, det kan jag säga direkt här nu. En jättebra kalender för en lite yngre. Eller någon som verkligen gillar smink lite grann men mest vill ha naglack och så. Perfekt. Perfekt gåva. Nu ska vi se. 19. Där har vi den som då hade flygit runt. Och det är en eyeshadow i. Det här skulle också vara en helt magisk jävla highlighter. Men jag kan inte använda den till så här bara i videon. Kolla vad jag ser ut som en glazed donut nu. I love that for us. Superfin. Vit
jag vet inte vad jag ska kalla det riktigt. Vit iridescent någonting. 20. 20. I 20 så har vi en svart kajalpenna, ganska standard för en adventskalender. Jag vet inte vad jag ska säga, jag säger det varje gång, jag hade gärna haft en brun. 21 har jag också här nere. More glitter, I love glitter, ooh! Hej då glittret! Varför ska du här, varför ska du bråka med mig på det här viset? Det är ett blått glitter med en sån där liten, gud jag bor för litet. Jag tog upp den här orangea på en gång, men jag tappade förut. Den blå, det heter blått glitter i liknande den vi fick, eller samma förpackning som vi fick i den första. Glitter, glitter. Vad var du? 21. Jag måste stoppa i min fot här, så att jag plats. 22 är det dags för. Och vi har glitter. Mer glitter, det är ett guldigt glitter. Kolla. Det är ett löst glitter i guld. Jävla dröm, jag älskar glitter. Allt som glittrar vill jag ha på mitt ansikte och naglar och allt möjligt. Glitter, glitter. Men man måste gilla glitter också, tror jag. Lucka nummer 23. Oh, we have a blush. Vi har ett blush. Blusher. Superfin färg. Skulle antagligen vara ganska smickrande på ganska många olika hudtoner. I like that. Och sen är det sista luckan. Och det är väl ett naglack då, kanske. Oh, jävlar vilket fint naglack. Kolla färgen. Oj, jävlar vad jag ska ha det här på mig efter den här videon. I love that. Och det var, bam, The Pens adventskalender 2021. Det är alltså, färgvalet på de här naglacken är bättre än någon annan kalender som jag någonsin har öppnat i hela mitt liv. Jag ska sätta ihop dem så ni får se botten på dem utan att tappa dem. Jag tycker att det är en jättetrevlig mix. De är inte för neutrala, inte för tråkiga. Älskar naglacken. Superfin highlighter eller ögonskugga i två färger. Vi har lite ögonskuggor, vi har en blusher, vi har lite lipgloss, vi har kajal, vi har läpppenna. Superbra för den som vill ha en riktigt billig kalender eller ska ge bort till någon som kanske inte är så gammal än. Eller också använda, precis som jag brukar säga också i många andra kalendrar, för att bryta upp och ge till flera stycken olika människor. Supertrevlig kalender! Tack för att ni tittade på dagens video, glöm inte bort att kika in på de andra videorna. Och sen syns vi igen på min nästa kalenderöppning antagligen. Hejdå!